Och när Henrik Fexeus kommer in i studion så skärper alla sig lite grann. För då handlar det om att man kommunicerar och man blir betraktad och man säger saker på ett visst sätt och man vill gärna göra det rätt. Och det är det du hjälper oss med. Jag har ju en jättetjock bok med allting som jag har skrivit ner om er på de här veckorna nu. Vi tar den vid jul, tänker jag. Ja, det blir bra. Nej, men det handlar, idag ska det ju handla om... Alltså, du är ju alltid bra på att vägleda oss när det gäller socialt spel. Men idag ska det handla om ordlös kommunikation. Ja, inte riktigt det heller faktiskt. Okay, jag har med flit varit lite... Nej, det är jag som har varit lite hemlig om idag. Därför att, men som du säger, idag kommer det inte riktigt vara att jag ger ett praktiskt tips. Så här kan du göra den här situationen. Utan idag kommer vi prata lite mer om tips kanske hur man bör hantera sin tillvaro i allmänhet. Och det låter väldigt flummigt. Men vad jag menar är det här, att när vi går genom världen eller genom dagen så bombarderas vi av intryck hela tiden. Allting ifrån att det är uppförsbacke eller oj, jag ska inte gå ner i det där hålet. Eller reklamaffischer som säger köp det här eller nej, men köp den här. Och vi måste ju sålla de där intrycken förstås och bestämma någonstans i hjärnan vilka är viktiga för oss och vilka inte. Och en del intryck i vardagen är ju otroligt viktiga. Ni har ju sett den här puffen till exempel när jag gör en stor varningsruta på marken. Och jag menar, Peter, om du går ner för gatan och så är det en stor varningsruta där säger akta, gå inte här. Hur reagerar du? Vad gör du då, tror du? Det beror nog på i vilken fas jag är. Om jag pratar i telefon angående hämtning på dagis och så vidare så kanske jag är så splittrad och har sån digital ångest att jag bara går rakt fram. Du skulle kunna göra det? Men om jag skulle se den så är jag en sån som kollar runt och sen så skulle jag gå runt den. Ja, just det. Hade jag varit yngre kanske jag hade utmanat faran och testat. Liksom bara, oj, det här kanske är spännande. Ja, stoppa ner tån där och se om det... Men får jag bara säga en sak? Jag räcker upp handen som om vi vore i skolan. Men då tror jag att det är så här. Den mänskliga naturen vill gärna ta den kortaste vägen. Alltså i sig självt. Så att om det inte är liksom någonting som är väldigt tydligt, då kanske man ändå genar. Även om du har någonting som säger här är det fara? Nej, men jag tänkte på till exempel om det är en gräsmatta och så står det du får ej beträda denna gräsmatta. Och så fast man det är väl då kittlar det lite för man vet att en gräsmatta inte är farlig. Nej, men för att jag var lite nyfiken på att se nämligen och framförallt hur en sån signal, en tydlig varningssignal konkurrerar med andra signaler i vår verksamhet, till exempel ett köpcenter. Så att jag tejpar upp den där varningsrutan för att se hur folk reagerade på den. Och ni är inte jättelångt ute. Vi kan ta en liten titt på och se hur folk betedde sig. Och i rutan står det akta. Det står akta. Och gult och svart har vi för att det anses vara det mest visuella som finns, den kombinationen. Och vi har liksom nu en kulturell kod som säger att det är varningsfärgerna. Och ändå så händer det här. Och då blev jag lite fundersam. För det känns som, är folk så ignoranter som du säger, jag skiter i det här. Jag menar, folk går till med barnvagnen. Eller liksom, hur reflekterar de? Kan det vara så att de inte ens såg det eller struntade de i det? För det är ju två olika grejer. Så jag var tvungen att börja fråga. Och alla gav precis samma svar på varför de gick över. Men några väldigt få undantag. Och vi har en sån här, vi har bara valt ut en för alla sa samma sak. Vi kan lyssna på vad hon sa också. Vi har den här. Hej du, förlåt. Ursäkta, jag kommer från TV4. En snabb fråga till dig bara. Jo, du gick nämligen rakt över en stor varningsruta här. Såg du ens att den var där? Nej, det gjorde jag inte. Inte överhuvudtaget? Nej. Vad tittade du på istället? Jag var fokuserad av att jag skulle upp på övervåningen. Du skulle upp till övervåningen? Ja, jättebra. Det var det jag ville veta. Tack så mycket. Okej, och nu börjar vi komma någon vart. För här är det jag menar kan vara ett stort problem. Att vi har en värld idag. Så för när man tittar på vad de här människorna gör så de går med sina mobiltelefoner eller de tittar in i skyltfönstren. För där blinkar och blänker. Och det verkar som att vi har en värld idag som vi själva proppar så fulla med intryck och vad vi ska göra sen att vi helt missar det vi står och går i. Och även om det är någonting som kan vara förenat med direkt fara för vår existens eller på att säga. Eller för barnet i barnvagnen. Om det är en stor ruta där det står akta och vi inte ser det. Det här är inte bra.
Och man kan ju vända på det. Jag menar, om vi inte ens missar sånt som vi borde vara triggade till att hålla koll på för att vi inte vill göra illa oss. Hur mycket missar vi inte då som kan vara möjligheter och nya idéer och vägar man skulle kunna gå? För att vi måste upp dit nu, eller den där ser rolig ut, vad sa de i det här mässet? Det här tror jag är någonting som eller tycker att det är någonting vi behöver lära oss att hantera. För uppenbarligen så klarar inte vår hjärna längre av alla de här intrycken. Och det blir kaos. Men vad deppigt det blir när du säger sådär. Att vi missar det vi är och står och går i. Ja, men det är ju precis vad de gör, är det inte det? Till och med när någonting som säger det här är farligt för dig så brakar man rakt igenom. Men var det inte väldigt många som ni har klippt bort som faktiskt gick runt då? Nej, det var ju det att jag hoppades ju på att de flesta kanske skulle gå runt automatiskt. Men det här var ju det som hände. Han som stannade där och tittade. Jag tror att om vi hade 100 som gick igenom så kanske det var 2 eller 3 som stannade upp och tittade och funderade på är det farligt eller inte och sen fattade ett medvetet beslut. Ska jag gå här eller inte? Och de flesta valde att gå. Men fine, för man såg ingen fara. Det bara stod tydligt akta. Jag förstår att du försöker göra en analys av människan och du är inne på den analysen. Men innan du gör den, vad hade du för tankar inför projektet? Jag trodde nog inte att det skulle vara så här. Jag trodde nog nästan tvärtom. Min idé var att jag inbillade mig att folk skulle reagera på den här rutan, undvika den, men kanske inte tänka på att de gjorde det. Att det skulle vara en automatiserad process. Liksom. Hur listiga är vi på att oj, där ska jag inte gå utan att ens behöva tänka på det. Så att jag var själv väldigt förbluffad över det vi såg. Och vi funderade väldigt mycket på men hur kan vi göra på ett annat sätt? Men det spelar ingen roll, det här blir resultatet. Men då finns det några saker man kan göra. För att som sagt, varningsruta, fine. Men det jag är mer mån om det är ju det här att inte missa möjligheterna. Att vara här nu. Och 3 grejer som jag tycker som jag vill ge som tips till vardagen. Som är egentligen verktyg för att träna hjärnan till ett lite nytt sätt att tänka. Och de 2 första hänger lite ihop. Och den första är att var lite mer nyfiken på omgivningen. Ställ frågor till det du möter. Undra vad han jobbar med. Varför är den orange? Var köpte hon den där tröjan? Det är inte frågor som man behöver komma på coola svar till. Utan det är mest bara för att träna hjärnan att börja bli uppmärksam. Att inte bara förutsätta att där är en grej, där är en annan. Utan verkligen se om den där är veckad där uppe på taket. Undra varför de gjorde den så. Nästa grej är att faktiskt vidga synfältet. För vi går i tunnelseende. Oftast med telefonen mitt i. Vet ni att stolpskador, folk som går in i stolp, har ökat tydligen lavinartat på akuterna. För folk går med sina smartphones. Nej. Så mycket tunnelseende har vi. Rör på huvudet och ögonen. Se omgivningen. Hör omgivningen, lukta omgivningen. Och det tredje är att ibland bara stanna upp och komma ihåg att vara här och nu istället för i framtiden det jag ska göra sen. Var är jag? Hur ser det ut här? Hur luktar det? Vad känner jag? Att göra det en gång om dagen. Och om man gör de här 3 sakerna då tror jag att man blir mer observant på sin omgivning. Man undviker hål man annars kan trilla ner i. Och framförallt man kanske blir bättre på att ta tillvara på möjligheter och nya förutsättningar som kan leda till saker som man annars helt hade missat. För man var på väg upp till övervåningen. Det här önskemålen du har på hur vi ska göra för att lära oss det du vill att vi ska lära oss. Men vad är nycklarna till att komma dit då? Om du ger oss några små enkla tips på vad vi ska göra. Jag tror att det handlar bara om dels om den här insikten och sen en önskan om att förstå, eller en förståelse om att det här är viktigt. Och sen är det i korthet, det är ganska mekaniskt. Som jag sa, var nyfiken, ställ frågor. Det känns töntigt till en början, men gör det. Ja, Peter är lite solbränd då. Undrar om han har varit ute och rest. Alltså, vad som helst. När kameran står en 5 på den. Ja, det gör det. Undrar, då kanske det finns fler kameror. Allting, ställ frågor. Rör på blicken, rör på huvudet. Se bokstavligt talat mer av världen. Och det tredje, i alla fall en gång om dagen, stanna upp och inse, var är jag nu? Vad gör jag här? Hur luktar det? Hur känns det? Hur mår jag? Men du är väl lika drabbad av liksom den digitala ångesten och stressen och de sociala sammanhangen som alla andra. Skillnaden är att du har en massa nycklar som kanske inte vi vanliga människor har. Hamnar du aldrig i en situation där du bara jagar, där du bara springer? Det gör jag. Och det är inte bra, förstås. Men då när jag gör det så försöker jag att identifiera det. Att inse det, bara, wow, stanna nu. Och inse att det här kaffet smakar ju väldigt gott. Och jag gillar den här låten jag har i lurarna. Bra, och då kan det räcka i 1 sekund och sen gå vidare. Jag har ett jättebra tips på möten. Ja. Om jag får flika in det. Sure. Har vi tid? Jo, jag brukar alltid liksom hålla upp dörren och fråga folk om jag kan hjälpa dem att bära kassar. Eller liksom, alltså bara fråga folk om jag kan hjälpa dem överlag när man ser att det är lite bökigt eller något sånt där. Va? Och det är världens bästa källa till att liksom börja prata med folk. Och också alltid ta ögonkontakt med folk. Ja, nej men det tycker jag är jättebra. Ja, det är superbra. Bra.
Peter, du som lider av digital ångest, vad känner du? Ja, okej. Tack för att du sa. Jag tycker att jag försöker hantera det så bra genom att hålla mig undan från det digitala. Nej, men just det här att vi blivit så vana vid att det är så mycket saker så att man ser inte liksom skogen för alla träd. Nej, det är ju längre. precis det som är problemet. För när man forskar om perception då brukar man ju prata om det vi sorterar medvetet och det vi sorterar omedvetet och det vi missar helt. Fördelen med att om man blir mer observant på omgivningen, man kan ju tycka men det blir mycket mer intryck att sortera, fast det blir lättare. För att då kan jag välja, och den där kaffemuggen här borta är rosa, jag behöver inte bry mig om det. Men jag har noterat den. Ifall den skulle vara viktig så hade det varit bra. Noterar du en skillnad med Henrik idag mot tidigare gånger vi har träffat honom här i Nyhetsmorgon? Nej. För det gjorde jag. Han jobbar med en sån här lite farbroderlig kofta istället för en kavaj. Som du Idag är jag alltid Dr. haft Phil. Ja. Hur tänker du där? Idag är Nej, Dr. jag Phil. tänkte väl mest bara säga jag kan inte ha min gråa kavaj 3 gånger i rad. Så är det. Nej. Vi Är det för att kikar, jag på har den lite, idag? det gör vi. vi kikar på en liten skylt bara så man får sammanfattat det vi ska komma ihåg. Var Exakt. nyfiken. Det här kan ni ta med er idag på den här härliga tisdagen. Var nyfiken, var det bara det? Nej. Vidga synfältet Rent och bokstavligt talat. stanna upp i nuet.